hade jag tänkt spela in en efterlängtad video, nämligen en ögonbrynsrutin, och som ni har tjatat efter den här videon. Och här kommer den. Det jag använder för att fylla in mina ögonbryn med är min Anastasia Beverly Hills Dip Brow Pomade i färgen Medium Brown. Penseln jag använder är Sigmas Small Angle Brush i nummer E65. Ett tips till er som använder Dip Brow är att ni jobbar ut färgen i locket, så att ni inte tar direkt färg på penseln och börjar arbeta, utan att ni fördelar den jämnt på penseln genom att blanda runt lite i locket. Det jag gör när jag fyller i mina ögonbryn är att jag helt enkelt drar en linje under ögonbrynet, och sen gör jag en exakt likadan linje över ögonbrynet och fyller i det som finns kvar emellan att fylla i. Så tar jag lite mer färg på min pensel och så drar jag en tunn linje längst fram till ögonbrynet, ungefär till mitten, och sen så använder jag då penselns spets med att jag drar små streck uppåt, så får det att framträda som små hårstrån, och sen så jobbar jag in den här färgen genom att dra underifrån och upp. För att få den skarpa looken som jag är ute efter så tar jag lite concealer på en vanlig concealerborste och så drar jag under ögonbrynet, vid själva vingen och över för att markera dem ännu mer. För att sätta själva concealern runt om ögonbrynet så går jag in med en liten borste och puder. För att få mina strån att hålla på plats hela dagen så använder jag 2 stycken ögonbrynsgel. Den första är en transparent ögonbrynsgel och kommer från NYX och heter Control Freak. Och den andra är från Maybelline och heter Brow Drama i färgen Medium Brown. Så där, mina kära tittare, det är så här jag fyller i mina ögonbryn. Nu vet ni min hemlighet. Jajamensan. Jag vill tacka så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Om ni gillar min lilla rutin så gärna lägga klippet. Och glöm inte att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Vill ni ha fler rutiner eller sminkvideos så kan ni också lägga upp klippet och kommentera här nere vad ni tycker om det. Men till sista gången så får ni ha det superduperduperbra. Och så ses vi snart. Hejdå! Thank you.